Anledningen att jag gillar att jobba med krisanalyser är för att man får jobba med komplexa frågeställningar och visa rumsliga samband som kanske tidigare varit dolda. Sen för mig personligen så handlar det också om att jag får jobba med frågor som bidrar till en hållbar utveckling och framförallt då synliggöra värden som naturen har. Genom att göra GIS-analyser för grön infrastruktur så kan handläggare och beslutsfattare ta del av de här underlagen och därmed fatta rätt beslut på rätt plats. Det gör då möjligt att vi säkerställer en hållbar utveckling och ett hållbart sätt att använda vår mark. Eftersom vi lever i en föränderlig värld så behöver vi kunna samla in data på nytt. Vi behöver ajourhålla data och vi behöver bygga modeller som visualiserar verkligheten på så korrekt sätt som möjligt. Grön infrastruktur handlar om att bevara biologisk mångfald men även säkerställa de ekosystemtjänster som naturen tillhandahåller oss människor. Och genom att då sätta olika grönområden i ett större sammanhang och genom att lyfta blicken från de enskilda objekten till helheten så kan vi då planera på ett hållbart sätt. Så grön infrastruktur är ett regeringsuppdrag som Naturvårdsverket koordinerar med andra myndigheter. Och där de då gett länsstyrelserna i uppdrag att ta fram regionala handlingsplaner fram till 2018. Jag har då hållit i en workshop. Mitt mål med den här workshopen var att engagera konferensdeltagarna. Att göra GIS både kul men även tillgängligt. Och då med hjälp av ett interaktivt arbetssätt sätta kartan i centrum. För att då öka förståelsen kring olika GIS-analyser. Där konferensdeltagarna kan ta med det här vidare till sin arbetsplats och utveckla det och implementera det hos dem. Det råd jag vill ge andra att komma igång med GIS-analyser är att tydliggöra frågeställningen. Vad är det du vill få svar på? Vad ska synas i kartan? Nästa steg är att se över då vilka indata har du att jobba med. Och steget efter det då, hur kan vi utveckla en metod som ger svar på den frågeställning vi jobbar efter? Och slutligen, håll det enkelt. Ta små steg i taget. Var transparent och öppen och även se till att förankra analysresultaten hos slutanvändaren.